Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Baltic för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hämta på så släpp in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hämta på så släpp in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Steitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hämta på så släpp in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.